Hejsan. Nu blåser flugfiskets vindar igen. Några av er kanske har läst på min blogg att jag ska i slutet av mars iväg till Halmstad och fiska lite regnbåge. Och jag trodde ju först att det var i en liten regnbågstjärn vi skulle fiska. Men så var inte fallet. Stället där vi ska fiska är en varierande ström. Med vissa partier som är i princip stilla vatten. På de flesta ställen är strömmen lugnflytande. Och jag hade ju förberett mig för sjöfiske. Så vi gör om lite. Så jag tänkte bjuda på en fluga som jag själv tycker är väldigt bra, både i strömmande vatten och i sjöar. En imitation på en svart husmask. Så jag binder den på en storlek 10 strimekrok. Förtynger den med blytråd. Lindar en ribb av koppartråd. För det är lite ovanligt kanske, men jag gör min kropp av kraftfur. Svart. Dels så är den väldigt billig svartdubbing. Och sen så får den en speciell färg. Som jag tycker fiskar otroligt bra. Även thoraxpartiet är av svart kraftfur. Så vi sätter väl igång. Börja med att linda blytråden. Linda blytråden längs hela krokskaftet och kör dubbelt över thoraxpartiet. Fäst in bindtråden precis bakom krokögat. Och säkra den sedan. Känns ju dumt om materialet ska hålla på och glida omkring sen när man ska fiska med. Så. Nu ska den här egentligen ha koppartråd. Nu är jag slut på det så jag kör med guldtråd. Fruktansvärt usel, men den ser okej ut. Fäst in den precis där blytråden slutar. Så där. Tar vi vårt svarta kraftfur. Enkelt river loss. Dubbar det här.
spreta det här och kan det här spreta något förfärligt. Men det gör inte så mycket. Det blir bara att fiska bättre då. Och det värsta spretet kan man ju alltid klippa bort. Sådär, klipper vi bort dem. Längsta strån. Så lindar vi ribbingen. Vi behöver inte linda den så jättehårt. Jag gillar att det är framträdande. Så där. Då har vi bara två moment kvar och det är att göra ett thoraxparti och avsluta flugan. Fortsätter dubba på. Sådär. Tar vi whip finish. Kör vi lite whip finish på den här flugan. Kan köra två för säkerhets skull. Riktig fiskfångare här. När jag var i Älvdalen och fiskade förra hösten. Då ingen trodde att jag skulle få fisk på den här flugan, men oj vad jag tog fisk. Vissa dagar, eller vissa tider på dagarna, var det bara jag som fick fisk. Jag fiskade den här med en liten upphängare. Det var en liten guldskalle, storlek 16, en röd. Fick inte någon fisk på upphängaren, men jag tror att den hade en viktig del i fisket. Jag tror att det var en teori, men jag tror att den lilla flugan med guldskallen, med sin röda färg och guld,
guldfärgen lockade dit fisken, sen fick de syn på den här stora. Då tog de den. Det var allt för mig. Tack ska ni ha.